Wow! Ta honom, ta honom. Han har ingen sån där blå nu. Nej, jag kunde inte det. Inte just. Så. Bara se till att inte dö helt. Akta dig! Vad? Där! Äntligen! Det är asfult, allting är såhär pixligt grejer ibland. Menar du det? Ja! Kul. Ja, tjena. Hej, stack man. Oh shit. Okej, bara jag offrar mig för er. Hold on! Just hold on! I'm here! Vad sa han, kan jag tänkte, om jag skulle överlevt i det så hade jag... fast hade jag kunnat överleva det, varför dör jag så jävla lätt annars? Men han lever inte, eller så? Han är redan död, eller? Tror jag. Ja, det är väl någon sånt så. Är hon medic? Hon har sån nära på armen då? Ja. Och ryggen. Under no circumstances can Alma be allowed to give birth. Ja, hon ska föda, var det misstänkt. Kill it immediately. Okej. Är man fortfarande typ hennes unge eller vad fan man kan säga? Jag vet inte. För i tvåan var man väl det? Nej, jag vet inte. Yeah, favorite song. Together we would have been like gods. Gods. But he's made sure we would always be enemies. Filled with distrust, with fear. No. Det är inte den ungen på, eller vadå? Vad sa du? Så du inte den här blir typ... Ja, det är den som blir hela rummet helt packat ut. Han bara, okej, jag bara skojar. Vad vill du ha den, eller? That must have been quite painful, brother. Typ sånt skratt får jag varje gång jag tar över en kropp. Wow! Du missar kroppar hela tiden. Ja, inte sant. Ja, men jag tyckte jag såg någon här. Här, du såg inte ens därifrån. Du får den kroppen. Nej, men... Du bara ljuger hela tiden. Här, du tänkte... Nej, men... Ställ dig feg. Han ramlar ner här borta. Wow! Någonting var det då? Jag såg det. Kommer du? Screams, jag hörde inget ens. Nej, inte jag heller. Det är något fint. Det är något fint monster här. Snacka om det. Jag tror det tåget skulle ramla när, eller falla. Fan. Va? Ja.
Jag undrar först vad fan, det blir helt svart. Jag bara, vad fan ska jag nu då? Sen tittar jag bort så jag. Wow, hela tåget rör sig. Vågar du hoppa? Vill du hoppa ner? Nej, men här skulle man visst. Det bara tror jag. Vad var det som så mycket här? Lu? Ja, han var samma kille igen. Tarma. Wow! Svansen där, eller vad man säger. Huvudlös och typ... och en arm borta. Ska man upp här eller vadå? Ska bara kolla så. Wow! Sjuk många! Eller sjuk många, men... Shit! Åh, jag hittade det vapnet! Hit. Här. Eller? Nej, det var här vi... Nej, det var inte här vi kom. Det var inte varit här. Är du säker på det? Var det inte här vi kom? Nej. Eller? Jo. Jo, det var det. Tror jag. Jo, det är det. Det var här vi såg dem. Ja, just det. Men då ska vi bara vidare här inne då, väl? För... Ja, vi ska väl... över bron på något sätt. Jaha, jag vet nog vad vi ska. Fan, vad hon ska störa kärringen. Wow! Vafan? Vad sparkar jag in dörren? Jag har rakt upp ner en grej. Bakom dig! Vi får med lite.